Hallo und herzlich Hey und willkommen, liebe herzlich Zuschauer, willkommen auf zu Studio Heidelberg. Ich darf mich fragen, Milieugifte in der Bauerei Lebensmittel? Den tyske Professor Gams schreibt in sein Handbuch Fleureren Anweisungen für Hanterenet auf Raumdirektiven für Sexualunterweisung in Hessen, Tyskland, följendes. Wir behöver barnens sexuelle Stimulierung für att genomföra den soziale Umstrukturierung i vårt samhälle und för att grundligt avlägsna föräldrarnas inflytande samt deras kärlek till barnen. Herr Gams, en pensionerad professor i Institutet för pedagogik i det tekniska universitetet i Darmstadt, Tyskland. Den 1 oktober 2010 fick han Comeniuspriset. Denna stiftelse hedrar personer som särskilt har sett sig in för barnens och ungdomarnas skydd och väl. Pedagogen har i decennier gjort allt för att reformera skolan och för att genomföra en barnvänlig uppfostran, heter det från stiftelsen. Kära tittare, är inte en sådan sorts förgiftning inte värre än en miljögift? Finns det verkligen en majoritet i denna värld som utan motstånd låter sina barn bli utsatta av sådana saker? Om du inte vill att våra barn ska falla i händerna av dessa pedagoger, så skick vidare denna sidan till alla som du känner. Hej, till nästa gång!